Ja, hörrni, idag så ska vi titta på barn som gör slut med varandra på sms. Och jag tror att det här kan bli riktigt kul att titta på. Jag har typ reagerat på sånt här. Eller jag har reagerat på när de frågar chans på sms, tror jag att jag har reagerat på. Men nu är det tvärtom. Nu är det när de gör slut. Och jag tror att det här kan bli ganska bra. Och vem är det som ringer, hallå? Hej, visste du att doktor.se? Skit på dig. Så att det finns inte så mycket mer att säga än att köra igång. Jo, det finns det visst, jag skojar bara, förlåt. Glöm inte bort att tumma upp den här videon som jag alltid säger. Att jag är snygg. Men gör det, så hade det varit fett snällt. Tumma upp i alla fall till, jag vet inte, 2000 likes. Okej, 2000 likes, det hade varit fett nice. Då visar vi att vi är med på tåget. Så tumma upp nu. Ni får 3 sekunder på er, annars så kommer jag att hämta en krokodil som äter upp er. Fort. Jag lovar att det var jättemånga där som inte likade, för de ville se om det kom en krokodil. Och ja, det funkar inte. Prenumerera såklart om ni är nya. Jag antar att när vi har laddat upp den här videon så har vi 56 000 prenumeranter. Alltså målet är ju 100 000. Jag vet inte hur lång tid det här kommer ta, förmodligen väldigt lång tid. Vi får se om vi kommer dit någon gång kanske. Följ min Instagram såklart och likea den här videon. Jeppe Yt heter jag på Instagram. Skitnice. Alltså varför kliar det? Ja, jag ska sluta prata. Jag pratar alltid alldeles för länge. Nu slår vi på videon. Det finns 2 stycken. Vi börjar med den korta. All right, då kör vi. Okej, hej. Punkt, punkt, punkt. Vem skriver ens? Hej, frågetecken. Alltså är det här på riktigt? Alltså jag fattar inte, alltså det är så här. Ledtråd, igår. Punkt, punkt, punkt på varenda mening. Och igen. Alltså det här är ju så bullshit. Hur kan hon bli så där arg? Eller va? Ja precis, sluta nu och säg så blir hon skit. Alltså det här är, det, alltså kommentera vad ni tror. Tror ni att det här är på riktigt eller inte? Jag blev full och träffade en tjej, punkt, punkt, punkt. Sen gick jag hem. Exakt, till tjejen, okej. Ja men då vet vi ju vad som hände då. Ja du Emily, jag tror att du vet vad som hände sen. Ja men alltså säg bara vi, punkt, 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 vi, punkt, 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 punkt. Alltså. Men vad då vi blev intresserade av varandra? Om han är tillsammans med Emily som det står uppe till vänster, varför skulle han bli intresserad av någon annan? Alltså nej, det är så bullshit. Jag lämnar dig. För jag blev förälskad med henne istället för mig. Alltså det är så. Åh. Det här kan ju inte vara på riktigt. Eller är det då? Nej, det skojar jag bara. Varför tveka ens? Det är klart inte är på riktigt. Då har jag bara en sak att säga. Vad? Du är puckad som åker ut på en fest och träffar någon annan. 2. Du är puckad. Varför säger hon puckad för? Du är puckad som gör slut på sms. Men alltså. Okej. Han blev ju lite förvånad där att hon tyckte han var puckad. Men alltså, varför? Nu måste jag pausa här. Varför skickar Alex brustna hjärtan som att han är jätteledsen? Som att han gillar henne? Det är ju han som gör slut. Alltså det blir så weird. Det är ju han som gör slut och bara, nej, jag vill gå till en annan. Varför skriver han då massa krossade hjärtan som att han mår jättedåligt? Nej, skitsamma, jag kan inte förklara. Tack och adjö, du ska dö. Oj, oj, oj. Det här går lite överstyr. Okej, kanske inte. Men, varför händer detta? För att du träffar någon annan pucko. Hon gillar att använda pucko alltså. Och du kommer aldrig träffa någon som mig. Bryr mig inte om dig längre. Oj, oj, oj. Det har gått 2 minuter. Och de hatar varandra mer än någonsin. Varför skulle jag vilja träffa någon som dig? Det är typ meningen att jag inte ska göra det. Men för 2 minuter sedan var det ju det. Det var du som gjorde slut, exakt. Just det, punkt, punkt. Men alltså, har han redan glömt bort att det var han som gjorde slut? Alex, alltså om du kollar på det här. Pucko. Oj, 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 här har vi en annan video. Polisanmäld, gör slut med min flickvän på Snapchat. Han blir polisanmäld. Okej, det här kan bli väldigt intressant. Vi tar och tittar på det här. Okej, då börjas det. Jossan. Det är alltså en kille som gör slut. Ja, det står ju i titeln. Gör slut med min flickvän. Hej, skriver han. Jag vet inte vad han heter. Hej, hjärta, hjärta. Alltså, det är så här. Utan att de ens klipper någonting i hela den här videon.
att hon hela tiden går in och alltså hela tiden, det gör det ganska obvious att det är fake. Att hon inte typ bara väntar i 5 minuter på att svara, utan så här hela tiden, så fort han skriver, då svarar hon. Vad gör du? Netflix själv. Ja, vad gör du? Det är frågan. Jag vet inte vad han heter, som jag sa. Spelar Fortnite, såklart. Fortnite är nice, det är fortfarande kul, det tycker jag, så det är helt sjukt. Okej. Nu kommer hon skriva bara självklart eller någonting, jag lovar. Kolla nu. Eller typ kul. Ja, roligt. Ja, du, punkt, punkt, punkt. Okej, nu kommer det här. Nu kommer han göra slut. Alltså den här känns ju lite mer äkta än den förra, men fortfarande inte äkta, för att det är så här. Nej, nej, nej. Okej. Jossan, vad är det? Det är en sak. Snälla skriv är, inte e. Det är en sak, skriver hon. Eller skriver han, menar jag. Okej, vad då? Ska jag slå vad om att hon skriver exakt så? Okej, vad då? Nu blir jag... Ja, vad är det? Jag har tänkt ganska länge på det här. Kom igen. Den förra videon var lite högre tempo. Det här går ganska långsamt, tycker jag. Nej, vänta, jag har tänkt ganska länge på det här. Vad... Säg bara vad det är, jag blir inte arg. Tro mig, hon kommer dampa sönder på dig, Alex. Nej, vänta, det var inte du som hette Alex. Just det. Ja, vi kallar dig för Alex då. Alex och Jossan här. Så Alex skriver, jag har funderat på om vi ska göra slut. Oj. Vad ska han använda för... Okej. Jag tror jag skulle använda skratt emoji. Jag bara, nej, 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 gör inte det. Jag har funderat på om vi ska göra slut. Punkt, punkt, punkt. Brustet hjärta. Okej. Nu blir hon chockad här. Va? Ja, jag tycker inte så mycket om dig längre. Okej, Alex, my man, tycker inte om Jossan längre. Det var inte jättesnällt. Nej, men vad snackar du om? Igår skrev du att du älskar mig. Precis, Alex, alltså du kan inte skriva till Jossan jag älskar dig och så nästa dag bara nej. Ja men man kan ändra sig, hallå. Ja, men inte på en dag. Från att älska någon till att inte göra det på en dag är lite så här. Ja, då måste någon ha gjort något riktigt hemskt i så fall. Men va? Det här är helt otroligt. Jag fattar inte. Vad då? Hur kan du göra så här mot mig? Vad då? Jag är ju ändå ligan över dig. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, han går hårt här. Han går hårt. Alex, ta det lugnt. Jossan kommer döda dig annars. Vad snackar du om? Du är ju en liten skit som lirar Fortnite varje dag. Hon skrev för 2 minuter. Nej, inte ens det. 1 minut sen. Haha, kul. Eller vad roligt att du spelar Fortnite. Och nu klankar hon ner för att han spelar Fortnite. Och hon klagar på han att han sa igår att han älskar henne. Men hon sa att det var kul att han spelar Fortnite för 1 minut sen. Dubbelmoral, tönt, skriver hon för att han spelar Fortnite. Fortnite är inte för töntar, alla spelar ju. Alltså det börjar med att det är lugnt och sen så bara blir det kaos. Alltså det är helt sjukt alltså. Du är bara ett litet barn som tror att du är något. Det är över, jag vill, ja det är över, jag vill aldrig mer se dig. Alltså är det här på riktigt? Tror ni att det här är på riktigt? Jag vet inte vad jag ska tro alltså. Det var jag som gjorde slut, dummer, punkt, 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 lol. Man märker ju åldern, det är liksom inga, ja jag vet inte, 17-åringar som sitter och skriver. Det här är ju typ 12-åringar kanske, jag vet inte. Jag bryr mig inte vem som gjorde det ändå, som är viktigt. Jaha, det enda som är viktigt är att jag aldrig mer behöver titta på dig. Eller ens tänka på dig. Tro mig, du kommer tänka på honom ändå. Vi går ju i samma skola och jag vet att du gillar att vad skrev han? Titta, okej. Okay. Inte tutta. Nej, bra. Och jag vet att du gillar att titta på mig. Ja, konstigt för att ni var tillsammans. Så klart man gillar det. Jag är snygg jämfört med dig. Oh! Alltså, nu roastar de ju varandra här. Vad är det här? Nu sitter de och roastar varandra istället. Ja, men det är nice. Det är kul att kolla på. Nej, usch för Fabian. Du är hemsk. Men du var kär i han. Och älskade honom för 5 minuter sen. Och nu är han
hemsk och ser inte alls bra ut. Jag kommer polisanmäla dig för att du baxade din mammas pengar. Du skulle inte ha berättat någonting för henne. Alltså du är bara butthurt för att jag gjorde slut med dig. Men ändå, ja men det är väl klart hon inte är glad över det. Är du, alltså det är synd om Jossan. Nej, jag ska betala tillbaka sen. Okej, han har alltså hemligheter med Jossan om hans mammas pengar som han har tagit. Och hon kommer att säga till hans mamma. Okej, det här blir inte bra alltså. Jag kommer ändå polisanmäla dig, äckel. Polisanmäla för vad då? Var det för det där med pengarna kanske? Sluta kalla mig äckel, din inavel. De är typ 10. Jag gjorde slut, så acceptera. Ja, hon får väl acceptera det, men... Nej men alltså, jag vet, jag kan inte sånt här. Alltså, det här är bara konstigt. Jag har accepterat det och är förbannat glad för det. Hon är jätteglad för att hon har accepterat det. Jag vet att du sitter och gråter just nu. Hasta la vista. Vad betyder hasta la vista? Hej så länge. Ah, tack Siri. Oj, kyss min rumpa. Det här är... Jag blockar dig. Ja, det här är ganska sjukt alltså. Jag tycker att det är ganska sjukt. Var det slut där? Okej. Alex och Jossan, ni hade ett bra förhållande. Jag tycker synd om er. Okej, alltså jag tyckte att det är kul att reagera på det där, absolut. Även om det är lite sad och kanske lite fake. Kommentera vad ni tror, om ni tror på det, om ni vet att det är på riktigt eller fake eller någonting. Så blir skitnär, så kommentera videoidéer till mig så att jag kan fortsätta göra videos. För att det är svårt, man måste, alltså det tar jättelång tid att komma på idéer till videos, alltså verkligen. Men om ni tyckte om det här, glöm inte bort att tumma upp, prenumerera om ni är nya. Så blir jag skitglad. Och följ min Instagram, JeppeYT såklart. Fett nice, jag vill ha 4000 följare, det har jag inte. Men ni som följer är ändå bäst, men det är så många som inte följer. Men det är för att jag aldrig har pushat min Instagram och jag har liksom börjat göra den nu. Så att, ja, jag är lite sent ute om man säger så. Jag kommer tillbaka med en video typ redan imorgon eller övermorgon eller något sånt där. Jag ska försöka göra så mycket som möjligt. Så får ni ha det så bra, så hörs vi helt enkelt i nästa video. Kommentera massa videoförslag, videoidéer till mig. Tack, det hade varit jättesnällt. Men vi ses i nästa video nu, ha det bra, hej då!